välkomna till det sista avsnittet av Neon. I kvällens avsnitt så tänkte vi hylla en fantastisk kvinna vars livshistoria fascinerar flera generationer. Hon var en legendarisk skådespelerska som började sin karriär redan som barn, där hennes motskådespelare var hunden Lassie. I nästa film så red hon rakt in i våra hjärtan och sedan blev hon barnstjärna och hennes liv blev aldrig mera detsamma. Hon var en underskön tonåring som växte upp till att bli en av de vackraste kvinnorna i världen. Vid 24 års ålder så ansågs hon även vara en av världens bästa skådespelerskor. Och hon var med i filmer som A Place in the Sun, Giant, Catcher in a Hutchin Roof, Sudden Last Summer, Cleopatra. Sen även 2 filmer som hon vann Oscars för. Battlefield 8 som hon själv avskydde och Who's Afraid of Virginia Woolf. Men den mest intressanta rollen spelade hon egentligen inte på vita duken utan i verkliga livet. För hon blev även känd för sitt stormiga privatliv. Hon blev Liz med hela världen, trots att det egentligen var ett namn som hon avskydde. Hon var 1960-talets mest fotograferade kvinna som alltid hade ett gäng paparazzis efter sig. Och när Le Skandal inträffade så lyckades hon fånga både påven och amerikanska kongressens uppmärksamhet. Och allmänheten älskade henne för det. Liz och Dick var dåtidens mest strålande kändispar, vars stjärnglans överträffar alla paren som kom efter dem. The Burtons satte tonen för vad vi idag sammanknippar med att vara kändisar. Saker som privatflyg, jetsetliv, båten Karisma, små knähundar, barnen, välgörenhetsgaler och diamanter, rubiner, smaragder. Allt sånt som man ser bland kändisarna idag, det var en del av The Burtons vardagsliv. Men på 1980-talet så dog Richard Burton. Och sen fick vi se en annan sida av den här stjärnan. Hon blev en framgångsrik affärskvinna som lanserade parfymmärken såsom Passion, White Diamonds och Forever Elizabeth. Som har gjort att hon har blivit en av USAs rikaste kvinnor. Hon blev också känd för sitt humanitära engagemang. Ingen annan kändis har gjort lika mycket för att bekämpa AIDS. Hon var med och grundade MFAR och grundade även sin egen AIDS Foundation. Och hon var också väldigt lojal mot sina vänner. Hon var en av de kändisar som aldrig vek från Michael Jacksons sida. Men hur kommer världen att minnas henne? Det är något som vi kommer att diskutera om i kvällens avsnitt av Neon. Det här specialavsnittet när vi ska hedra Elizabeth Taylors minne. Vem hon är? Ja. Elizabeth Taylor. Det är en vacker kvinna. Elizabeth Taylor. Ingen aning. Det är en känd skådespelerska. Hon heter... Elizabeth Taylor. Ja, det är Elizabeth Taylor tror jag. Elizabeth Taylor. Elizabeth Taylor. Ja. Taylor. Vad tänker du på när jag säger Elizabeth Taylor? Stor filmstjärna. Cleopatra och Hollywood. Hon var otroligt vacker. En gammal kvinna. Hon dog va? Eller lever hon? Men hon är ju borta nu. Ja, hon var ju vacker. När jag lekte med pappersdockor när jag var liten så var jag alltid Elizabeth Taylor. Hon var ju ganska utstrålande som person. En amerikansk skådespelerska. Det är ju våran epok på något vis. Så när man tänker på henne som ung tror jag mest. Hon har följt med under uppväxten, ja. En snygg skådespelerska är väl det första man tänker på. En superidol, en av de här riktigt stora stjärnorna som har funnits. Gäster i studion är Josefin Längqvist som älskar gamla filmer, Åsa Järnlund som har doktorerat i filmvetenskap samt bandet Sweet Life. Kvällens första gäst, det är en tonårstjej som är väldigt vuxen för sin ålder. Hon är äventyrslysten, modig, trevlig och glad. Hon gillar att filma, resa och fotografera. Och hon har varit med i vår ungdomsredaktion ända från starten. Välkommen till soffan, Josefin Längqvist. Tack. Ja, hur känns det att sitta i soffan? Det känns konstigt. Jag brukar vara bakom kameran ibland. Okej, nu ska vi prata om Elizabeth Taylor då. Vad är det första du minns av henne? Jag minns från när jag var liten när min farmor brukade kolla på såna här gamla filmer. Och jag har ett minne av att jag såg henne och det måste ha varit en Taylor Burton-film som farmor berättade då att de har varit gifta flera gånger och sådär. Så det måste ha varit det som var det allra första minnet. Men man har ju alltid sett bilden av henne men man har ju aldrig vetat vem det är. Man har inte vetat vad hon hette eller någonting men man har ju liksom sett hur vacker hon är och sådär. Så det är typ det jag kommer ihåg. Bara hennes ansikte. Och varför är Elizabeth Taylor en av dina favoritskådisar? Hon har gjort väldigt bra filmer. Jag är väldigt fascinerad av henne. Just för att hon är ju sjukt vacker. Hur kom det sig att du började gilla henne? Det kom nog bara mest av en slump. Man har ju vetat vem det är nu de senaste i alla fall 3 åren. Så, men jag har aldrig sett någon film för ett år sedan typ. Vilken film var du såg då? Cleopatra. Och vad tyckte du om den? Den var riktigt bra. Den är storslagen. Den är verkligen där
liksom hennes entré när hon kommer in där. Hon tar verkligen plats. Det gör hon i varje film, hon tar så stor plats. Men hon får det är okej för henne liksom, för att hon har sån karisma och allting. Så ja, jag älskade den filmen. Och vad var det som hon hade som dagens stjärnor saknar? Jag gillar Audrey Hepburn också, och de har liksom samma skrot och korn sådär, att på den tiden då fanns det ju inte jämlikhet så på samma sätt som det är idag. De visar ju verkligen att kvinnor kan också, och liksom, vi har rätt att vara här lika mycket som ni och sådär. De verkligen visar att kvinnor ska inte bara vara hemma och städa, utan de ska liksom ta plats i filmvärlden också. De är inte bara där för att vara vackra, de kan verkligen bjuda på sig själva. Man skulle kunna säga att de kanske var lite feminister eller... Men det skulle jag nog påstå att de var. Verkligen bra förebilder skulle jag säga. Visserligen hade ju Elizabeth Taylor världens minsta midja där ett tag, men idag så är det ju size zero som gäller liksom. Vilken är din favoritfilm med henne och varför? Jag gillade Who's Afraid of Virginia Woolf. Den karaktären hon har där, alltså den är helt makalös. Man blir nästan rädd för det ibland. Hon gjorde ju den filmen med Richard Burton. Och de har ju sån bra kemi tillsammans också. Fast jag gillade Katt på ett plåttak också. För att jag gillar Paul Newman också. Det som fascinerade mig i den filmen var att det är typ samma scen jättelänge. Liksom det är samma omgivning. Men det liksom blir aldrig tråkigt. Virginia Woolf var ju ändå lite så här. Man fattar inte riktigt vad som hände förrän på slutet och sådär. Så den är ju lite pusslig så. Men det är de två som är bäst. Jag kan nog inte välja. Hur reagerade du när jag fick höra att Elizabeth hade dött? Jag var i Australien och så kollade vi på Last Time I Saw Paris på TV, och jag tänkte liksom ingenting på det, och sen i affären så går jag förbi ett tidningsställ och så var det liksom värsta så här minnesomslaget och sådär, och jag säger till min kompis, jag bara, gud 2011, det ser precis som att hon är död. Och hon bara, men hon är ju det. Och jag bara, jag blev såhär, vad säger jag? Jag var helt chockad. Och det var så himla ironiskt på allting. Hon bara, ja men det är därför de visar alla filmer på TV och hon är på omslagen överallt, så det är klart man vart ju lite paff sådär. Att hon helt plötsligt, för jag hade ingen kännedom om att hon hade varit sjuk och sådär. Men vad tyckte du om den där filmen som ni såg då? Ja, hon dör ju i den filmen. Oj, nu spoilar jag, men alltså den är ju sorglig den filmen. Men det är nog ingen spoiler, för vi ska kolla på ett filmklipp nu. Och i den här filmklippet så ska vi faktiskt se den scenen där hon dör. I'm sorry, darling. So sorry. Please forgive me. Take care of Vicky. Don't let Vicky make the same mistakes. I'll always love you. När Elizabeth Taylor dog den 23 mars 2011 så kommer att sörjas av en hel värld. Under sina 70 år i rampljuset följdes hennes liv av miljoner fans som älskade henne. Genom sina filmer och sin unika personlighet kom att berika deras liv. Men Elizabeth Taylor var också en aktivist, en djurvän, en modeikon som inspirerade andra. Hennes livsglädje, skönhet, medkänsla och unika utstrålning väckte beundran. För många av oss kan vi inte tänka oss en värld utan Elizabeth Taylor, för hon har alltid funnits där. Här kommer ett reportage om Elizabeth Taylor fanns. Elizabeth Taylor blev 79 år. Hon var känd nästan hela sitt liv. Genombrottet kom redan 1944 med filmen National Velvet. Sedan dess har hon trollbundit flera generationer biobesökare, och de flesta kommer ännu ihåg första gången de såg henne. My first memory of Elizabeth Taylor was watching National Velvet as a child. I was about 10 or 9 and I saw the movie A Place in the Sun. I had to be probably 4 or 5, and I remember she was Wilma's mother, and she didn't like Fred Flintstone. She's sort of been there as long as I can remember. I was always like fond of her. We've watched Cleopatra at school in a history lesson. At that moment I fell in love with her beauty and the story of her life. My first memory was about Cleopatra, but not the film, because my grandfather, he subscribed to Life magazine, and it had good photos. Since then, I was more closer to her, or to her life. It really made an impact, because you remember the images, and you remember her. And of course you remember her with Richard Burton. And I think when I first
knew her, I just thought of her as part of the Richard Burton Elizabeth Taylor, sort of Burton Taylor, tied up together. My dad loves her, and I grew up like she's the most amazing lady ever. She's the top notch of my dad's dream. Like, Elizabeth Taylor, come on! When I first saw her, I just thought, how can a woman have such a perfect face? I was staring at her and couldn't believe it, and actually I still can't. I just remember how beautiful she was in that movie and how I wanted to be just like her. Elizabeth Taylor var en av vår tids sista stora Hollywoodstjärnor. Under sin livstid blev hon en förebild för unga kvinnor över hela världen som såg upp till henne. Och de flesta har varit fans av henne sedan barnsben. I've been an Elizabeth Taylor fan since I was about, I want to say 10 years old. I saw her in Counting Hot Tin Roof, and she was gorgeous in that, of course. And I was just captivated by her beauty, and I've been captivated since. As long as I can remember. I mean, since I was a kid. Even my mom was a fan of Elizabeth Taylor, so whenever there was a film on TV showing her, well, of course we would watch it. So that's how I got to know about her. And of course, over the years, I tended to follow whatever news there was about her, so everybody knew what was happening about her, Elizabeth Taylor. I think my admiration for Elizabeth Taylor has grown over the years. She has had such a long career. It was in 1992. A friend of mine was in love with Montgomery Clift, and thus I watched A Place in the Sun, and from then on I just fell in love with her. I started watching more of her movies, and I said, these movies are incredible. She's such an incredible actress. Then I went to read her books and watch her interviews, and I couldn't believe what a warm-hearted person this woman was. Thus, the rest is history. I became a huge fan of Elizabeth Taylor. Gemensamt för alla Elizabeth Taylor-fansen är att de först kom i kontakt med henne genom hennes filmer och att de beundrar henne som skådespelerska. She's a great actress. She has a compassion that no other actresses had on screen that I've seen before. She really is like sultry when she acts, and I like that. I think she's very underrated as an actress. She doesn't get the justice that she's due, but she's really is a terrific actress. Elizabeth Taylor var en av de sista stjärnorna som kommer i Hollywoods studiosystem. Hon hade en naturlig fallenhet för skådespeleri och tog aldrig några teaterlektioner. Istället lärde hon sig att skådespela från sin mamma, sina motskådespelare och med hjälp av olika regissörer. Hennes karriär nådde sin topp på 1960-talet då hon blev fri från studiosystemet och kunde välja vilka filmer hon ville göra och till vilka priser. Elizabeth Taylor blev den första kvinnliga skådis som fick betalt $1 million för att göra en film. Filmen var Cleopatra och det var ungefär 3 gånger så mycket pengar som de andra skådespelarna fick på den tiden. Elizabeth Taylor var på 1960-talet en av de mest framgångsrika skådespelarna i Hollywood. Hon inledde ett samarbete med sin dåvarande make Richard Burton och tillsammans gjorde de 11 filmer, varav filmen Who's Afraid of Virginia Woolf blev den mest framgångsrika. Under sin långa och betydelsefulla karriär vann Elizabeth Taylor 41 priser, varav 4 var Golden Globes och 3 Oscars. Den första för filmen Butterfield 8, den andra för filmen Who's Afraid of Virginia Woolf och den sista för hennes humanitära arbete. Under sina 60 år som skådespelerska medverkade Elizabeth Taylor i 55 biofilmer och 9 tv-filmer. Det stora urvalet Elizabeth Taylor-filmer har gjort att det är inte helt lätt för fansen att välja en favoritfilm. Sunny Last Summer, I love that movie. Great acting, crazy storyline. Who's Afraid of Virginia Woolf? Raintree County, I love her southern accent. Cleopatra. The Conspirator. Cleopatra. Ivanhoe. The Sandpiper. Little Women. Who's Afraid of Virginia Woolf? Maybe her greatest acting is in that movie. She and Richard did a great performance. It's so raw and you feel every emotion. And that's one of the reasons why I love the movie, because I just said, wow, she's such an amazing actress in that movie. She was a nasty person, but this nastiness had to do with the fact that there was a sadness in her life, and it came over very well. She won her second Oscar for that movie, and I think she really proved herself to the public eye that she can be a serious actress. In this movie, Elizabeth had to look older than she really was. And what I find fantastic is that she managed it to look sexy with a terrible wig and extra pounds.
My favorite part is when they first come in the house and she's trying to remember Betty Davis movie. What a Richard was also very good in the movie because he had to take all this nastiness from her. But in the end, it turned out he was really trying to protect her from herself. So I don't think the movie could have been any better. I also like the TV movies that she made, particularly one called There Must Be a Pony. That was in the 80s. She looked very tanned and gorgeous in that movie. I like her playing more of the sultry characters, the ones where she's usually wearing a petticoat and slightly tacky, slightly down at heel, or maybe drinking too much, or those sorts of characters are the ones that I really like. Butterfield 8, I don't really like that movie, but my favorite part is the beginning, and I love when she writes with the lipstick. No Sale, The Sandpiper. It's a lovely story because she played an artist. I like that movie mainly because she didn't let her son go to school in the movie until she met Richard Burton. It was a sort of forbidden love story, but you could really see the relationship, how they love each other. It really came through in that movie. Cleopatra, of course. Oh my God. She was so powerful in that, really, really powerful as a character. She's just so convincing as the queen. I just like her, the way she used to move and laugh and how she was a bit sneaky and lovely and sexy, everything about her. Because of her beauty and was so dazzling. It was, for me, such an incredible moment to look the first time in her face. I'm there the whole 4 hours, having a great time. And I just could watch it over and over. It was the first I saw. But it's not my favourite movie because I find the epic nature of Cleopatra just too much for me. I think that's the thing about Elizabeth, like, you don't necessarily have to like her movies to watch them. Like, you watch them for Elizabeth. Like, it's just something about her that's so captivating and alarming that you cannot escape the power of the force that is Elizabeth Taylor. Like, you are just drawn into it. She brought something to the screens that I think very few female actors have ever done. And I think it was the presence that she has on screen. You can't stop looking at her. You have to look at her. She's captivating. And I also think was a brilliant actress. And I think because she was so beautiful and had so much presence, we sometimes forgot to recognise what a great actress she was. And I just love looking at those early films. National Velvet. She's great in that. She has the same compassion and innocence like no other in that movie. She loves horses, and I think there's a period in the life of many young girls or little girls where horses are very important. And I think as a child, she was an excellent star too. She made that Taming of the Shrew movie. Brilliant movie. I just love it. She's such a talented actress and could do any type of role she wanted. I can just go on for days. I love Elizabeth Taylor movies. I watched all of them. Trots att fansen älskar Elizabeth Taylors filmer så är det inte fans av henne endast för att hon var en bra skådespelerska. Utan för fansen betyder Elizabeths personlighet minst lika mycket. The most I love about her is that she was such a beautiful person inside out. Outside, she was at one time arguably the most beautiful woman in the world. And from the inside, that she was absolutely honest and kind to everyone. She treated everyone as equal and never gave anybody the feeling she was something better because she's a movie star. She was unique. There was nobody like her, absolutely nobody like her. She's the most phenomenal lady I ever seen. I just like the way she looks, her eyes capturing you when you look at her confidence. She's adorable, really. She has charm. She was exciting, she was dangerous, she took risks. Her public life and her private life were completely intermingled. And she knew about it, but then she took it all with a sense of humor. She also used it to her advantage. She was very clever with dealing with her persona publicly. So the public always knew what was going on about her, but at the same time, she didn't really tell all about her public life. So she knew where to draw the lines, and that shows class. She was really free. She was living what she wants to live without listening to the other people. She incarned for me a very free woman and a star. And a star at that time was somebody really untouchable. She was a jet setter, and it must have been such a fabulous life to live, and I just loved how glamorous she was in everyday life. The way she fought it, and she was brave, and she did her best, and she lived happily, which is amazing and positive. She's really good. She
stands up for the underdog all the time, and I really appreciate that about her. And I just think she's just an amazing, genuine person. En sak gemensam för alla Elizabeth Taylor-fansen är att de ser henne som en person som hade mestadels positiva egenskaper. Det är ett intryck de har fått av henne genom media, då de aldrig haft chansen att träffa henne. I haven't met her. A friend has met her and he told me about this some weeks before she passed. He said, "You have not lived before you'd seen the glamour and beauty of Dame Elizabeth in person." I wish I would have got a chance to meet her, but sadly, that won't happen. But I did send her a fan letter that she signed a picture for me, and I sent her other pictures, but she kept them of myself. I feel like I don't need to on account of I feel like I have met her already in the books I read about her. I feel I just know her so well. And maybe I don't, but it's my own perception of how I see Elizabeth, and I wouldn't want anything to ruin that. What I admire most of her is her power, that she never gave up her whole life, and she had a real hard life too. And she was a fighter and fighter till the end. Elizabeth Taylor fick kämpa för att överleva. Under sin livstid genomgick hon över 100 operationer. En av hennes mest allvarliga hälsokriser inträffade i mars 1961 när 29-åriga Elizabeth Taylor nästan dog av dubbel lunginflammation och andnöd. En annan mycket allvarlig operation var när hon drabbades av en hjärntumör i storlek av en golfboll 1997. Hon opererades alldeles efter sin 65-årsdag och som vanligt blev hon snabbt återställd. People asked her at the time, "How do you get through life?" And she answered, "You just do." She tried not to let it get to her. She just put one foot in front of the other and just went through life. Några andra hälsoproblem som Elizabeth Taylor drogs med var ryggproblem, alkoholism och hjärtsvikt. Hon opererades även för dåliga höfter, brutna ben och hudcancer. Here you have a lady who has overcome illness, battles, and she kept on going. She never quit. She overcame everything, and she did it in a glamorous, delicious way. Men trots alla hälsokriser så var det inte därför som fansen tyckte att hon var unik. What made Elizabeth unique was that she had screen presence that stayed with you. Her eyes, her beauty, her personality. She was a really warm-hearted, down-to-earth girl. I love her fantasy and the light. It was so much light shining out from her. So she had a real special aura. She didn't care that people saw all sides of her. And I think that these days people are much more cautious about what they show to the public. And she showed everything. And we were part of her life. And I think that as a fan, that's actually quite a powerful thing too. Idag ska jag intervjua ett stort fans till Elizabeth Taylor. Hur upptäckte du Elizabeth Taylor? Jag var runt 8 ungefär. Och min pappa hade en bok där Life Goes to the Movies. Och i den boken så var det massa så olika Hollywood-kändisar. Den 8:e kändisen eller någonting som kom framifrån var Elizabeth Taylor. Och hon hade den första helsidan i boken. En närbild på hennes ansikte i färg. Och i den bilden hon hade håret uppsatt i en rosa handduk. Och hon var osminkad. Och hon var extremt vacker. Onaturligt vacker nästan. Och det var mitt första minne av henne. I och med att jag såg att hon hade satt upp håret sådär så började jag också imitera det faktiskt. Så jag satte upp håret också med handduk när jag duschat. Och det var i skolan då. Och de andra på låg sa ju till mig, vad gör du för någonting? Varför gör du sådär? Och jag bara, ja men filmstjärnorna gör så. Jag visste inte vad hon hette. Jag visste bara att hon var filmstjärna. Nästa minne som man liksom har av henne då, det är ju när man var ungefär 12-årsåldern. På den tiden brukade jag köpa tidningar för att läsa om Carola. Och någon gång när jag köpte en tidning så tyckte jag så här, men jag får ju ingen valuta för pengarna. Jag köper en tidning, jag läser en artikel, sen sparar jag bara det. Så jag tänkte, jag läste varenda artikel i hela tidningen. Inklusive det stod om Elizabeth Taylor. Och jag tyckte liksom att hon var intressant. Så jag fortsatte läsa om henne. Det var när jag läste om henne som jag blev ett fan. För väldigt många år så var Elizabeth Taylor, hon var Liz Taylor för mig. Och Liz Taylor, det var en person som stack ut. Som var kändis, som var underhållande. Och helt otrolig. Man förundrades över vad hon hittade på.
Och man roades av henne på något sätt. Sen när jag började läsa om henne så var hon Elizabeth Taylor för mig. Och skillnaden där i liksom, jag tror att jag såg en del av personen som var bakom den här larger than life Hollywood-imagen. Alltså man kunde se en person som man på vissa avseenden kanske kunde till och med identifiera sig med. Och man tyckte om henne ännu mer. Men alltså jag tror skillnaden mellan att vara ett fan och inte vara ett fan, att när man är ett fan så har man en annan känslomässig koppling till det som man är ett fan av. Man respekterar, man älskar, man beundrar, man är lojal mot den person som man är ett fan av. Så tolkar jag det att vara ett fan. Och när jag insåg att jag blivit ett fan, det var ju sommaren 2008 när jag på min semester gick runt och letade i en by där Richard Burton var begravd. Och då insåg jag att det här gör man inte för mig ett fan. Vad tycker du är bra med henne? Vad jag beundrar mest med Elizabeth Taylor, det är att hon var en person som var väldigt levnadsglad och hon kämpade väldigt mycket. Hon hade ett ganska tufft liv emellanåt och hon hade motgångar. Hennes hälsa var ganska vacklande fram och tillbaka under flera år och när hon var min ålder ungefär så dog hon nästan. Hon överlevde det och hon var en positiv kraft. Hon var liksom affärskvinna, aidsaktivist, filmstjärna och hon verkade vara en väldigt trevlig person uppe på det också. Som verkade vara väldigt stark i sig själv. Trots att hon levde i den här Hollywood-maskinen under så många år så verkar hon liksom inte tappa bort sig själv. Utan hon verkar kunna se skillnad på att det här är produkten Elizabeth Taylor som är i filmerna. Som andra personer kan äga filmer och olika saker. Och det här är mitt privata jag. Och hon hade härlig personlighet och integritet. Hon verkar vara en sån rolig person också. Man kollar på intervjuer med henne. Hon hade humor. Finns det något du tycker är mindre bra med henne? Alltså, jag tror ingen person har som mål att vara gift med 7 olika män. Men alltså, det är inget som man kan lasta henne för. För att liksom, livet hände på det sättet och det blev så. Sen hon hade ju alkoholmissbruk också. Men hon gjorde ju liksom något bra av det. Att hon tog tag i situationen. Hon var en av de första kändisarna som skrev in sig på Betty Ford. Och hon satte ett exempel för andra att det är okej att ha ett alkoholmissbruk. Det är okej att misslyckas med ett äktenskap. Det är okej att kunna gå vidare. Hon levde väldigt mycket i nuet. Så att hon liksom gjorde ju något bra av även de saker som kanske inte var så jättebra. Varför tror du just att hon har blivit så duktig? Jag tror att det är en kombination av dels hur hon såg ut. För hon var ju underskön ända sedan hon var barn. Och dels hennes personlighet och sättet hon var skolad på. Hon hade liksom någonting som man fäste sig vid som var unikt. Och det var det som gjorde att hon var så stor stjärna. Hur många filmer har hon gjort? Hon har gjort ett 50-tal filmer. Den första filmen jag såg med henne var Cleopatra. Och jag såg faktiskt inte den första filmen med henne för jag var 17. Och då var det ju relationen med henne och Richard Burton som man fastnade för som man tyckte var intressant att titta på. Att det var någon magisk kemi mellan dem. Sen hon har gjort väldigt mycket bra filmer. Sista biofilmen var Flintstones. Jag har faktiskt aldrig sett någon av hennes filmer på bio. För jag var för ung när de kom ut bortsett från Flintstones. Och när Flintstones kom så var jag 14. Mina föräldrar bara, ska vi gå och kolla på Flintstones? Jag bara, ja. Man är ju den besvärliga åldern där så man vill ju inte riktigt. Hur bra hon spelade in en viss typ av film eller är det olika? Det var olika. Jag tycker liksom att hon utvecklades med tiden. Att hon liksom gick från att vara den här Hollywood sweetheart till att hon var den här lite mer förföriska kvinnan som var lite det här fin fatal nästan. Att hon liksom typ förförde männen och hade så lockelse under sexualitet. Sen mot slutet så kanske hon spelade roller som påminner om hennes eget liv. Så det var nästan lite parodi på hennes eget liv men hon bjöd på det. Har hon skrivit många böcker? Hon har varit medförfattare till böcker som andra har skrivit. Men hon har skrivit en bok själv tror jag, Nibbles and Me, som kom ut på 40-talet. När hon skrev när hon var typ 12 år ungefär. Det handlar om hennes ekorre. Vad betyder Elizabeth Taylor för dig? Hon betyder ju mycket. Och i mitt vardagsliv så blev hon framför allt en person som inspirerade mig. Och som jag beundrade. Och som jag såg upp till. Och man får ju glädje av att titta på hennes filmer. Det var något speciellt när man ser en ny Elizabeth Taylor-film man aldrig har sett. Det är liksom avkoppling i vardagen. Just i och med att hon har gått igenom så mycket så blev hon liksom en person som... Hon var ju survivor som hon brukar kalla det för. Och det liksom gjorde att när man själv går igenom saker som är jobbigt. Som exempelvis min morfar varit väldigt dålig senaste året och varit på sjukhus en del fram och tillbaka. Och när man hamnar i en sån situation då blir liksom tanken på Elizabeth Taylor, allt som hon gick igenom i sin livstid blir liksom någonting som man kan ta till sig och tänka att hon kan överleva det där så ska det här nog gå bra också. Hon inspirerar till att orka vara stark när man mest behöver vara stark. Så man kan vara där för de personer som man själv älskar. Varför är du ett fan av just henne? Så jag varit ju liksom ett fan av
inte bara hennes filmer utan även liksom hela personligheten. Jag tyckte det var så kul att följa henne på Twitter också. Man kunde se att hon skickade ut så här nya meddelanden på Twitter och alltid lite så här sarkastiska humor. Och sen en sak som man måste säga om Elizabeth Taylor också är att hon har varit jättedrivande just med den här frågan med AIDS. Och där kan man säga att hon är liksom en inspiration för andra, tror jag. För att hon började dra den här frågan på 80-talet efter Rock Hudson dog. Då blev det ju att andra kändisar också började göra någonting för AIDS. Först så var ju det väldigt tabu. På 80-talet var det ju så här katastrof. Oj, Rock Hudson hade AIDS. Han var med i Dynastin. Han kysste Linda Evans. Har hon fått AIDS nu? Liksom, hur är det? Alltså det var en väldigt okunskap runt AIDS. Och Elizabeth Taylor har ju gjort jättemycket för att höja medvetandet om AIDS och vad det är för någonting. Och öka förståelse för det. Hon startade ju Elizabeth Taylor AIDS Foundation också. Som man kan donera pengar till och så. Och efter hon dog så bad hennes familj att man skulle donera pengar dit istället för att skicka blommor. Så att, ja, jag donerar väl lite pengar dit. Det är något andra kan göra också. Man kan hitta information på hennes hemsida om det. Ja, det visste jag inte. Det är jättebra. Hon verkar vara väldigt så här varm människa. Ja, hon verkar vara väldigt sådär, att hon var känslig på något sätt. Alltså. Att hon under ytan var en väldigt medkännande människa. –1984 tog Elizabeth Taylor upp kampen mot AIDS då hon grundade The American Foundation of AIDS Research tillsammans med läkarna Michael Gottlieb och Matilda Krim. And unfair for her to get involved with an organization like that at such a time, like I said, when AIDS was really something not to be talked about. She had a lot of guts to do that, and I respect that. 1986 satt Elizabeth Taylor med i AMFARs styrelse och hon pratade inför den amerikanska kongressen för att söka skattemedel till AIDS-forskning. She did it because her friend Rock Hudson died and she wanted to do it in his memory. And as a result of that she was able to raise a lot of money. AMFAR har i dagsläget samlat in över $300 miljoner. Dock tyckte Elizabeth Taylor inte att AMFAR gjorde tillräckligt mycket för att hjälpa personer som drabbats av AIDS. Så 1991 bildade hon sin egen Elizabeth Taylors AIDS Foundation som samlar in pengar till patientvård. She gave of herself more than what we know. Even when people told her, you know, don't do it, a lot of people backed down, did not want to help her fight the AIDS cause. She didn't care. She said, I'm going to do it. And she did. Under de sista 25 åren av hennes liv blev AIDS hennes hjärtefråga och hon använde sin stjärnstatus och arbetade otröttligt för att samla in pengar genom olika välgörenhetsarrangemang. Och det var ett sådant sammanhang som Eric Allen fick chansen att träffa henne. My interview with Elizabeth Taylor came about because I was hired to work on a project for Kenneth Cole, the shoe and clothing designer, who was doing a campaign for World AIDS Day, which is December 1st. And one of the things that he was doing that year was gathering a number of celebrities together to do a photo shoot so that they could do an ad campaign with billboards in the US with all of the celebrities lined up. Although they would all be together on one billboard, they would be actually photographed separately. So in one day in Los Angeles, I interviewed and shot Tom Hanks, Rosie O'Donnell, Elton John, Sharon Stone, and Elizabeth Taylor. The first thing that I realized is that those eyes really were violet colored. She was gorgeous. One thing that I recall about that day is that her publicist had said that Miss Taylor will do no interviews. And so I was nervous because I thought, well, I've got to ask for an interview. It's Elizabeth Taylor. So when she was done with the photo shoot and she was rolling away in her wheelchair, she couldn't really move and walk very well at that time, I touched her on the arm and I said, Miss Taylor, do you mind if I ask you a question about your commitment to AIDS and fighting AIDS? And she stopped right there in her wheelchair and she said, I will stop and talk to anyone, anytime, anywhere about my commitment to fighting AIDS. I was actually the first one to say the word out loud and try and hit people up for money. I've never had so many phone calls, hang-ups. People did not want to even talk about it, and they certainly didn't want to give money. It's the first time in my life I've been an activist, and I was a raucous one. I still am, because it's something I believe in with all my heart. And unless you go out there, nobody will. And that's when I decided not to resent my fame, but to use it to an advantage, that maybe I could get
somebody to listen to me because they knew who I was. She's just someone I can look up to. I think that's really what it means when someone's a fan of another person, someone you can look up to, and someone who inspires you to do greatness in the world. She's like a great example, you know, for every lady. And I just love her. She's like, I don't classify how I do love her, but she as a woman, she's great. She's someone who motivates me when it comes to almost everything. So I just think, wow, you know, she can do this. I can do this. She means very much to me. She's my idol, and there are so many things we could learn from her, because she did so many great things in her life. For example, her AIDS Foundation. I've been giving money all over the world, and I fund it myself, so there's no overhead. It goes directly to the hospices, the patients, to medicine, condoms, needle exchange, the forbidden things. I think she's just such a genuine person, and she is so amazing and such an inspiration, motivation. She defines what true beauty is, inside and out. She had a passion for everything, for life, for her husbands, for her loved ones, for people. I think she had a passion for the public. She had a passion for people in general, AIDS. People need to listen. People need to be aware that the disease has not evaporated. It hasn't gone away. The medicines that we have now improve the life of people with AIDS, but it doesn't eradicate it. There is no cure. I think that a lot of the people that came to this Christie's exhibit today are all very conscious of the work that she did in favor of AIDS, and realized that she was not just a star, but a star in her heart and in her humanitarian approach. This is also another facet of her life, and probably the most beautiful one. And I think we wouldn't be there where we are now with regards to awareness about AIDS if it was not for the pioneering work that she did. AIDS is still with us. Elizabeth Taylor may no longer be on this earth, but the problem about AIDS still is. And until that has been solved, until there's awareness and education and perhaps a cure, it's really in all of our best interest to do anything that we can to help fight AIDS. Världen har helt klart förlorat en mäktig AIDS-aktivist i Elizabeth Taylor. Men kampen mot AIDS fortsätter. Och om du också vill hjälpa människor med AIDS så kan du göra det genom att donera pengar till Elizabeth Taylors AIDS Foundation. Nu så ska vi träffa en kvinna som har så brinnande filmintresse att hon har gjort karriär av det. Hon jobbar som lektor i medie- och kommunikationsvetenskap med inriktning film på Örebro universitet. Men då hon inte hade möjlighet att vara med oss i studion idag så ska vi bege oss till universitetet. Välkommen till Neon, Åsa Järnert. Ja. Ja. Vad är ditt första minne av Elizabeth Taylor? Jag skulle inte kunna frammana ett första minne. Därför att Elizabeth Taylor är en typ av stjärna och personlighet som jag förknippar väldigt med min föräldrageneration. Så att hon föddes i början på 30-talet. Min mamma föddes 42. Så att när jag liksom ser de här stjärnorna, de förknippas väldigt mycket med Hollywood och Hollywoods studiosystem. Jag har liksom ingen konkret sådär första. Sen har hon ju gjort intryck, alltså det största intrycket hon har gjort på mig, det var i filmen Who's Afraid of Virginia Woolf. Så du skulle säga att det är hennes viktigaste film? Alltså det var ju det som gjorde störst intryck på mig. Men å andra sidan, hon fanns ju i branschen så himla länge och har ju varit en känd personlighet sedan hon var barn fram till sin död. Och medverkat i otal produktioner och figurerat i offentligheten utav så många olika skäl. Så att det är svårt att säga vad är viktigast. Jag skulle kunna liksom nämna några sådana hållpunkter. Genombrottsfilmen naturligtvis. Alltså då tänker jag på National Velvet, då hon är hästtjej. Filmerna som hon fick Oscars-nomineringar för måste ju naturligtvis ha varit viktiga. Liksom. Men även filmer som Cleopatra, som förvisso liksom inte hade något genomslag publikt eller som floppade. Men där hon ändå framträdde väldigt mycket som liksom skådespelerska och personlighet. Det är svårt att liksom säga att en är viktigast, utan jag ska snarare säga sammantaget. Och just det att hon figurerar så länge, var med så många, är viktigast. Hon pratar filmteori. Richard Dyer är en av de mer viktiga
stjärnstudier. Han har utvecklat teorier om stjärnor. Under Hollywood-systemet så fick de alltid spela liknande roller. Vilka typer av roller tycker du att Elizabeth Taylor fått spela under sin karriär? Så jag skulle nog inte säga att det stämmer riktigt med henne. Eftersom hon slog igenom redan som barn så har hon ju följt med i sin egen utveckling. Alltså i hennes åldrar så måste ju också rollerna ändras. Hon har ju både liksom blivit castad då utav MGM under långa perioder under hela 50-talet i stort sett i roller som inte har varit särskilt anmärkningsvärda eller intressanta. Där hon kanske mest är lite söt och lite trevlig och där man uttryckt att hon är så otroligt vacker och har sån karisma och sådär. Till att hon har gjort de här rollerna, Tennessee Williams, filmatiseringarna utav hans pjäser. Och framförallt i relation då till Richard Burton där hon verkligen spelar ut liksom, och spelar roller där hon är vulgär, alkoholiserad och riktigt bitchigt, ful och småaktig. Så hon räds ju inte att kliva in i olika typer av roller. Hon räds inte att visa sig ful. Att liksom ta sig an den typen av roller också. Och då utmärker hon sig ju lite. Hon kan det. Hon står över egentligen det här liksom klassiska skönhetsidealet och hon tillför mycket, mycket mer. Du pratade ju om Richard Burton då, nämnde du i förbifarten. Vad tror du då att det här äktenskapet, samarbetet som hon hade med honom har betytt? För det första så var ju äktenskapet någonting som boostade båda vad gällde uppmärksamhet i medier. I och med att när de träffades och hade sin första affär så var de ju båda gifta och så det blev ju en stor skandal, det var mycket skriverier och så vidare. Men så är ju också Richard Burton en firad skådespelare som ansågs som väldigt skicklig, duktig och var liksom känd i sin egen kraft. Så man förmerade ju bådas stjärnkvaliteter genom att de kom samman. Och det är klart att det blir ännu mer intressant och elektriskt också i filmerna. När de spelade mot varandra så skapade det en väldigt speciell intensitet i de filmerna. Det var ju häftigt att de både jobbade ihop och levde ihop och var sådana starka personligheter båda två. Hur skulle man kunna beskriva Elizabeth Taylors image då? Hur hon var de senare åren då? Hon var ju helt klart hade den här superstjärnkvaliteten och det byggde ju i första hand på hennes skönhet. Och att hon var så vacker och karismatisk och hade den här styrkan, en slags stabilitet någonstans där att hon var så självsäker och inte lät sig korrigeras för mycket utav industrin till exempel utan tyckte att nej men vadå, jag duger som jag är och stå på sig i det. Också att hon på något vis har den här tidlösa kvaliteten som är lite speciell. Hon blev ju vuxen väldigt fort. Hon ser ju väldigt vuxen ut trots att hon är 16-17 år så skulle man kunna ta henne för 25-30. Och sen ändrar hon liksom inte utseende. Hon blev aldrig riktigt gammal även om hon naturligtvis förändras lite när hon kommer upp i 50-årsåldern. Det är en väldig skillnad på henne och många andra unga barnstjärnor. Så hon är ju en väldig styrka och sexualitet som hon utstrålar väldigt tidigt. Hon var ju också väldigt glamorös. Jag menar det här att hon var så förtjust i smycken och ägde en massa kända diamanter och allt vad det var. Och samtidigt hade ett socialt patos och var socialt engagerad. Så hon framstår ju som en väldigt sympatisk allround-människa men som inte liksom ber om ursäkt för att hon är den här firade stjärnan utan kliver ut och tar plats. Och sen är hon ju speciell eftersom hon tillhör de här som redan som barn coachades in i branschen och blev en del av det. Så hon har ju aldrig varit utanför det. Utan hon är så sammanlänkad med Hollywood. De brukar ju prata om henne som den sista Hollywoodstjärnan. Hollywoods drottning tror de också har tillskrivit henne. Varför tror du man beskriver henne i sådana termer? Väldigt mycket för att hon har de här tidlösa kvaliteterna och hon har de här stjärnkvaliteterna som gör henne lite mer än en vanlig stjärna. Och att hon var så sammansvetsad med just Hollywood och med dess liksom, studiesystem. Och liksom också tidpunkten hon slog igenom och så att hon följer precis Hollywoods glansdagar. Jag ska kolla på ett filmklipp som är från Father's Day Divided som är Morfar upp i dagen på svenska. I was horrible. I was terrible. They'll never forgive me. No. We deserved much worse than that. It wasn't you. You never interfered, but the others. Mother and Father Dunstan and Mom. I'm doing too much. I'm doing too little. She wants a girl. They want a boy. No matter what the baby is, somebody's going to be disappointed. Yeah, I think what you'll have to do is have, twins, one of each sex. Thank heavens for you, Pop. You're the only one with any sense. Oh, no, I'm just as bad as the rest of them, but I'll tell you this, there's going to be no more of it. It'll never happen again. We'll never gang up on you again, believe me. Thanks, Pop. You relax, Jane. Now, from now on, it's going to be your way. Vilka stjärnor tycker du är störst i Hollywood idag? På vilket sätt skiljer de sig från Elizabeth Taylor?
Nej, jag tycker inte att det finns lika lysande stjärnor. Och idag har vi så många stjärnor i så många olika sfärer. Och det är många som går upp i offentligheten och rasar igen. Som har väldigt kort livstid, så det är svårt att jämföra. Folk gillar ju att jämföra Brangelina mot Elizabeth Taylor och Richard Burton. Jag tycker ju inte att de har samma status riktigt. Men det kanske man tycker om några år. Det. Nej. Jag tycker i så fall mer Mary Pickford och Douglas Fairbanks, men då går vi åt fel håll i tiden här. Och likadant som med Lee och Laurence Olivier var sen. David Marshall diskuterade då i sin bok Celebrity and Power konceptet om kändisar och makt. Vilken typ av makt tycker du att Elizabeth Taylor hade? Alltså helt klart har hon ju haft makt i och med hennes offentliga status, alltså som förebild och som kändis och som rik och som opinionsbildare och så vidare. Och jag tror den största makten är ju som förebild, alltså möjligen som kvinnoförebild. Att hon, hennes explicita sexualitet har att ta för sig och lite sånt där, det tror jag kan ha spelat rätt mycket roll. Och sen har hon ju naturligtvis varit socialt intresserad och satsat på AIDS och allt det här. Det är ju en annan typ av liksom inflytande och kanske hon har varit opinionsbildare och inspirerat andra till att föra en kås. Elizabeth Taylor blev en legend under sin egen livstid. Och hur tror du att världen kommer att minnas henne? Man kommer att förknippa henne väldigt mycket med Hollywood. Och vilken betydelse tror du att Elizabeth Taylor kommer att ha för filmvetenskapen? Och för filmvetenskapen tror jag framförallt är det här anknytningen till studiosystemet. Och det här att hon är en sån superstjärna. Man kommer att liksom referera till henne och lyfta fram henne som ett sånt exempel. Tror du man kommer se hennes filmer då inom filmvetenskapen? Ja, det tror jag absolut. Vilka filmer då exempelvis? Captain Hot Tin Roof och Who's Afraid of Virginia Woolf och Cleopatra som exempel på ett 60-tals blockbuster spectacle där man försökte konkurrera med tv och som var ett överdådigt sånt projekt som inte funkade. Hennes den här filmen ihop med James Dean kommer också att finnas med i den filmvetenskapliga kanonbildningen. Det är de jag skulle gissa på. Sen har inte jag sett många av de här på 50-talet som ändå filmkritiker och andra liksom lyfter fram. Så att det är möjligt att det finns fler som det finns anledning att uppmärksamma. Men man blir peppad att se lite nya filmer. Har du sett någon av hennes filmer? Ja, det har jag säkert gjort. Det har jag gjort. Det har jag gjort. Ja, ganska så många. Ja, hon började ju tidigt så det är klart att jag är gammal jag också. Så Lassie har väl alla sett. Lassie? Ja, Lassie. Den här Lassie-filmen som man satt som klistrad när man var liten. Lassie-filmen om man ska börja från början. Den var ju sådär känslomässig. Då var man liten. Men jag vet ju att hon har gjort massvis med andra filmer. National Velvet, då hon var ung och red. Då var hon väldigt duktig. Jag kan inte namnen på dem men jag har sett hennes filmer. Sandpiper har vi tittat på också. Den med Richard Burton. Cleopatra och Vem är rädd för Virginia Woolf? Taming of the Shrew. Katt på ett plåttak. Katt på ett tak. Katt på ett plåttak. Katt på ett plåttak. Det var det så länge sedan jag såg den så jag kommer bara ihåg att det var en massa konflikter mellan en man och en kvinna. Tell him what? Hold on. You love me. I'm not going back to him. That's silly. Of course you're going back to him. Well, if you don't go back to him, it'll spoil everything for us. You can see that, can't you? Of course, darling. I stay married and keep you on the side. And when I'm lonely, oh, brother. Nu ska ni få träffa några musikaliska ungdomar från Karlskoga. Salle och Chris har känt varandra sedan flera år tillbaka och de har haft en dröm om att få stå på scenen så de bildar ett band. Nu har de precis släppt sin andra platta och vi ska bege oss ut på ett live-gig. Så här kommer gruppen Sweet Life med låten $1 Million Girl. Woke up in the afternoon, saw her by my side. Don't remember her name, she walked with me last night. Put my hand on her shoulder and I said, girl, you should go home now. As soon she turns around, she became the girl of my life. The story's killing me, don't know if it's for real. She said, take it easy, smiled at me and kissed me. It's got me let this end, 'cause I'm a happy man.
makes me high. I'm walking along with a smile on my face now. Wonder where you could be. I turn my head around to see if you turn up on my side. Make my day and be mine. I'm wearing khaki suits with black Versace boots. A lot of diamonds round my neck, but I feel like you lose. I feel it right away as soon as I saw you, lady. I love the way you spend it. $1 million baby. I am down outfit with a whole lot of bling. Cruising around with 24 on my bed. So many girls on the beat. Shorty knows what I see. And I like the way she turns my world. She's $1 million girl. She's $1 million girl. Välkomna. Tack så mycket. Hur länge har ni hållit på med musik? Vi är inne på vårt 12:e år. Vad kommer ni ifrån? Jag kommer från Karlskoga från början men bor för närvarande i Örebro. Själv är jag från Karlskoga och vi har 2 sångerskor från Stockholm. Vilken typ av musik spelar ni? Någonstans mellan Akon, Timbaland, Eminem, men poppigare touch. Har ni haft många spelningar? 200-300 stycken på den första skivan. Nu när vi promotar den nya, förhoppningsvis får vi in väldigt mycket arrangörer. Kan ni berätta lite om skivan? Och texter och allting har skrivit själva så vi får hjälp med musik av våra producenter. Play Production, de är härifrån Örebro. Håller till på I3. Då ska du ha en sån, gå in på sweetlife.se. Okej, ja det är bra. Hur ser er framtid ut? Vi jobbar ju på som bara den, försöker lansera vår skiva i Sverige. Försöka spela så mycket vi kan, synas, olika reportage, olika tv-kanaler överallt. Har en hemsida också, sweetlife.se. Man kan gå in och titta vart vi spelar. Hur länge har ni känt varandra? 17-18 år. Kan ni beskriva något om varandra? Ja, vi är bästa polare, vi sedan länge har varit. Jag tycker att Sala är en jävligt bra kompis. Vi har gjort allt från himmel och jord tillsammans. Upplevt det mesta man kan uppleva tillsammans. Jag tycker att han är en bra människa. Så det är därför vi har hållit ihop så länge. Chris är självklart riktigt grym. Han är en riktigt grym låtskrivare, producent, som person, kompis. Man styr sig själv i varandra efter ett tag. Och vi kompletterar ju varandra väldigt bra dessutom. Var hittar ni inspirationen till era låtar? Upplevelser i livet, andra människor, vår omgivning. Vi skriver om mycket sånt som händer oss själva. Det kan vara på bussen, i taxin, på jobbet, på alla ställen. Vad tycker ni om Elizabeth Taylor? De flesta kommer ihåg vad hon har gjort på duken och allt sånt där. Man känner inte henne personligen, men det blir en större grej när filmstjärnan går bort och så. Jag vet inte så jättemycket om henne, jag har inte tittat på jättemycket filmer för henne, men det var tråkigt. Bra vän till min idol, Michael Jackson. Tydligen hon som kom upp med King of Pop. Ja, får jag tacka så mycket då. Tack så mycket för att du kom hit. Så lovar jag att vi ska lyssna på skivan. Det måste. Vad tycker du om henne? Ja, hon var väl en bra skådespelerska. Det vet jag inte speciellt om hon var bättre än någon annan. Men... Hon var ju en av de här riktigt stora superstars som har funnits. Hon var bra. Alltså hon är jävligt grym med. Oj, duktig. Alltså hon är bra skådespelare. Kunde göra vilka roller som helst egentligen. Hon var väldigt talangfull. Jag tyckte att hon var en bra skådespelare på den tiden när man såg henne i filmerna. Hon var ju en spännande person. Hon var ju så glamorös. Hon är rätt vacker. Hon såg bra ut för sin tid. Ja, hon utstrålar någonting som få människor har. Hon hade så otroligt vackra ögon. Jag tycker om henne. Kan du säga någonting om hennes liv? Hon var väldigt nära Michael Jackson. Hon har varit med i filmer. Jag tror hon var en fantastisk människa, men ett förspilt liv. Det man minns som man läste om det är väl att hon hade otroligt många olika män. Hon har haft många män? Ja. Och gift många gånger har jag läst. Hon hade ju väldigt varierande liv måste jag säga. Många olika män och så. Det var ju intressant att läsa om. Och var liten också läste jag någonstans. Och väldigt kort. Så de fick ju stapla upp där så de kom upp i höjd jämsides med motspelarna. Jag älskar Michael Jackson, du vet. Jag vet att hon är kompis med Michael Jackson. Jag är glad för det. Och sen just att hon var så duktig skådespelerska då och Cleopatra. Hon hade ju ett ganska brokigt äktenskap med Richard Burton, så att det minns ju många också. Och gift med samma person ett par gånger också tror jag. Hon hjälper fattiga, hon har satsat mycket. Det gäller mänsklighet. Elizabeth Taylor och Richard Burton var ju gifta med varandra.
Vad tycker vi om dem? Jag har ju sett 2 filmer med dem och de har ju riktigt bra kemi. Och man märker ju att de båda 2 vill ha uppmärksamhet. Det känner man. Men det är ändå så här, det är ju ingen tvekan om att de verkligen känner varandra också och verkligen älskar varandra. Det ser man. Det är ju mycket sånt som man verkligen inte ser så ofta idag, tycker jag inte. En del filmer när det är så här, ett kärlekspar, de har inte alls samma kemi liksom. Det har ju de, helt klart. De är perfect match, men ändå inte. Det är ju så. Men jag gillar dem. Du läste ju en bok om dem, Furious Love. Vad tyckte du om den? Jag tyckte det var en väldigt bra bok. Sen vet man ju inte riktigt hur sant allting är så. Men den var välskriven om allting. För att jag visste ju ingenting om Elizabeth Taylor och inte om Richard Burton heller. Men sen när man läste boken så fick man ju mer och mer inblick i livet. Och så, det var inte bara det som massa skvaller om deras kärlekshistoria, utan det byggde upp allting, hur de träffades och liksom även när de var ifrån varandra och allting så. I den här boken så är det ju utdrag från brev som de har skrivit till varandra. Då ser man ju hur mycket de faktiskt älskade varandra, men också hur mycket de ibland hatade varandra och så. Så det var verkligen ett stormigt förhållande de hade. Väldigt intensivt förhållande. Väldigt intensivt. Mycket känslor. Ja, väldigt passionerat så. Det är verkligen 2 stycken som vet vad de vill och vill ta stor plats och så liksom. Så jag kan förstå att det inte var alltid lätt att bo under samma tak som de 2. Samtidigt så tror jag liksom ändå att deras barn verkar ha vuxit upp och liksom blivit sunda, stabila människor. Absolut. Det var det som var i boken också. De är väldigt måna om att ha sina traditioner och sina familjer liksom samlade. Eftersom han var hälsare så han hade ju sina traditioner när han växte upp som fattig och sådär. Och Elizabeth Taylor tog in hans traditioner också. Han tog ju med henne till Wales. De hade varit tillsammans kanske ett år. Och han hade bestämt sig för att han skulle gifta sig med henne och lämna sin förra fru. Då tog han med henne till Wales och introducerade henne för familjen. Och de bodde hos hans syster i ett rum där de knappt hade toa i princip. Så hon fick ju se varifrån han kom och fick ta del av hans rötter. Han hade ju förstås en väldigt stor kärlek till Wales och jag tror hon fick det också med tiden. Så sent som förra året så invigde de en teater som ska heta Richard Burton och någonting. Och då så kom Elizabeth Taylor till London för att vara med i en ceremoni där de presenterade en sån här byst av Burton på ansiktet som hon träffade prins Charles. Så det var så gulligt att se. Hon hade flugit jättelångt för att vara med på det här och hon var liksom klädd i rött, vilket är Wales färg. Och hon hade den här Virginia Pearl runt halsen som han hade gett henne. Det var liksom på något sätt en liten kärleksförklaring. Och jag tror det tolkas lite så också. Jag var faktiskt i Wales förra året på en kompis. Och då besökte jag den här byn som Richard Burton var från Pontryforden. Och när jag pratade med några äldre herrar där så pratade de om Elizabeth Burton. Jag tror det är den enda platsen i världen där folk skulle referera till henne som Elizabeth Burton. Men hon var ju ändå det under 10 års tid. Och det var ju hennes mest betydelsefulla äktenskap på det avseendet att det var det som varade längst. Och jag skulle nog säga att jag tror att han var hennes livskärlek, även fast hon också hade en väldigt speciell relation med Mike Todd som dog i flygolyckan. Elizabeth Taylor var gift hela 8 gånger, men det äktenskap som betyder mest för fansen är utan tvekan hennes omtalande, passionerande äktenskap med Richard Burton. I was a teenager and I was really fan of her love story with Richard Burton. Well, it was the most passionate on-screen and off-screen relationship. It was oozing passion and sex, and I think that was so powerful. The relationship with Richard Burton and Elizabeth Taylor was the most important one in her life. They met on the set of Cleopatra, and there's a wonderful photograph which we have in the catalogue of more or less the moment when they met, and they're asked to perform one of the first love scenes in Cleopatra. And at this point they really don't know each other, they've hardly met at all. They've heard of each other, their reputations have gone before them, but they've not actually met. And then you have this wonderful photograph of them staring deep into each other's eyes, and there's a great deal of love between them as they look at each other. They are enacting the love scenes on stage, but at the same time actually they're falling in love behind the stage. So that's a very romantic picture. Her love story with Richard Burton, this was touching me a lot. Their relationship was a stormy relationship. They were 2 very determined characters, but they loved to argue and they loved to make up, and it was all reported in the newspapers and magazines at the time. Their life was followed in great detail. It became very significant for all those people at the time that were of a similar age and watching this romance blossom on the glossy magazines.
because she was so much a public figure with Richard Burton, that you couldn't help but notice there weren't a lot of celebrities at that time. Don't forget, when they were here, they were celebrity couple number one, probably only after Jackie Onassis and people like that. But they really were the celebrities of their day. And so any sort of news became big news. And it was exciting. They were an exciting couple. We lived vicariously through them. How did you react at the time when you were like following their lives, like when Richard and Elizabeth split up? I think it was unfortunate, but you really saw that they really love each other. Otherwise, they wouldn't have gotten married twice. And they really meant a lot to each other, even afterwards. And you could see it in the way they talked about each other. As they grew older, they had a lot of respect for each other as actors and also as people. She had many husbands, but her main relationship has to be with Richard Burton. Elizabeth Taylors kärlekshistoria med Richard Burton har fortsatt att fascinera världen långt efter deras sista skilsmässa. Än idag upptäcker nya fans den som par. They were just such a down-to-earth couple, drinking their martinis and playing a card game with the kids. Att en ny generation upptäckte Burtons märks främst genom deras bidrag till fankulturen, då de yngre fansen engagerade sig i nya fanaktiviteter. I've made decorated bookmarks with her or Richard Burton on it. Also, I do my own artwork sometimes, decorated with Elizabeth Taylor's eye. I don't know if you can see that on my notebook. This is a little more, I guess, abstract, you can say. Not abstract, but there she is from Cleopatra. And here's my other notebook. This is some Cleopatra right there, my little own drawing right there, and one from the driver's seat that she did in the 70s. Bortsett från bokmärken och teckningar så gör fansen även fanmusikvideos och samlar på tidningar och klistrar in utklipp i scrapbooks. En del fans går även på Elizabeth Taylor sightseeing där de besöker platser som har varit viktiga i hennes liv. Om man åker till Wales så kan man besöka den lilla byn Pontryfyden. Den här skylten då, det står välkommen till staden och så står det att Richard Burton föddes här 1925. Och huset är på andra sidan gatan. Inne i centrala London kan man hitta Caxton Hall där Elizabeth Taylor gifte sig med Michael Wilding på 1950-talet. På Park Lane så hittar man Dorchester Hotel där Elizabeth Taylor alltid brukade bo när hon var i London. Om man sedan tar den svarta tunnelbanelinjen upp till Golders Green så kommer man till ett lyxigt bostadsområde som heter Hampstead. Här finns Wildwood Road nummer 8. Just nu så är vi vid ett hus som heter Heathwood och det var här som Elizabeth Taylor föddes 1932. Om man sedan går vidare i Hampstead så kommer man till Square Mount 12. Här så bodde Elizabeth Taylor och Richard Burton på slutet av 1960-talet, början av 1970-talet. Elizabeth Taylor och Richard Burton bodde också på sin jakt Carlisma och hade även ett hus i Puerto Vallarta i Mexiko samt ett hus i närheten av Gastad i Schweiz. Dessutom så hade Richard Burton även ett hus i byn Selingi utanför Genève som han köpte på 1950-talet. Det är också här som han ligger begravd. Så Schweiz var speciellt för Elizabeth Taylor. She is very dear to Switzerland because for many years she had a chalet here and came every year to Switzerland and attended parties and gave wonderful parties that people remember. Att folk ännu minns hennes fester är kanske inte så konstigt då Elizabeth Taylor älskade att klä upp sig och hon hade alltid designerkläder och storslagna smycken på sig då hon gick ut. Elizabeth Taylor samlade också på sig en av världens största privata smyckesamlingar. Efter hennes död så beslutades att allting skulle säljas på auktion. Och det blev auktionsfirman Christie's som fick uppdrag att sälja alla hennes dyrbara smaragder, diamanter, rubiner och andra smycken som hon samlat på sig. Men först som en avskedsgåva till hennes fans så bestämde de sig för att göra en turné. Så smycken har åkt runt världen och har varit i Dubai och i Hongkong, Los Angeles, London och ska till Paris. Och just nu idag så är de i Genève. Auktionsfirman Christie's grundades 1766 i London av James Christie. Sedan dess har firman expanderat kraftigt och finns idag i 32 länder över hela världen. Firman är högt ansedd och har ofta hand om kändisaktioner. It's a great privilege for Christie's to be asked to look after Elizabeth Taylor's sale, and it is almost certainly the most important single owner collection that's ever come on the market in terms of jewellery. It'll cause a sensation worldwide, so we look forward to the sale on the 13th and 14th of December.
Att just Christie's skulle auktionera ut Elizabeth Taylors smycken, väskor, skor, kläder och tavlor efter hennes död blev bestämt 2006. It's absolutely her wish that this is what was going to happen. There would be a tour and there'd be a great big sale. She felt that the jewellery was for using and that people should enjoy it and wear it and not store it away in a museum. So she was very keen that everything should be distributed after she died. She's really happy that other people get to wear the jewelry. Elizabeth Taylors samarbete med Christie's inleddes redan på 1990-talet då firman auktionerade ut några av hennes saker till förmån för AIDS-forskning. Tillsammans med representanter från Christie's publicerade hon också boken My Love Affair with Jewelry 2002. Så Elizabeth Taylor var i allra högsta grad medveten om vad som skulle hända med hennes saker efter hennes död och hade till och med planerat vilka städer hennes smycken skulle besöka innan auktionen. Just nu så är jag på Christie's i Schweiz på Four Seasons Hotel på Elizabeth Taylor-utställningen. Här i Schweiz så har de ungefär 50 olika smycken som de visar för allmänheten. It's extraordinary jewels belonging to one of the great actresses of Hollywood, probably the last great Hollywood actress. I think she's someone who really understood that when she went out, she was meant to look like a star. And to look like a star, she needed a lot of jewelry. What I loved most about Elizabeth Taylor was just her glamorous life and how she lived life so glamorously. It was beautiful. Her outfits, her diamonds. For her, probably the most important is the big diamond ring, the Elizabeth Taylor diamond, which is the ring she wore every day. It's a 33 carat D flawless diamond, and it was her baby, and she called it baby. It's just amazing jewelry. Behind me is one of her most famous pieces of jewelry, which is a pearl called the Peregrina, one of the most important pearls in private hands. I fall in love of the pearl because of the story of the pearl. It belonged at one point to Philip II of Spain. From France it went through Napoleon III to the Dukes of Abercorn and eventually ended up with Mr. Burton and Miss Taylor. She's just the perfect woman to wear such kind of jewelry. The Taj Mahal diamond is composed of a flat Indian cut diamond which is more or less heart-shaped, and it has Islamic script on the front which says Nur Shah, which means light, and it's dated 1627. It's a gift that Richard Burton bought for Elizabeth Taylor for her 40th birthday. She loved her jewels more than any other. The tiara that's down at the other end of the room, that was a gift from Mike Todd. Mike Todd was probably, before Richard Burton, the great love of Elizabeth Taylor's life. And he famously said to her, "You are my queen, you need a crown." And he gave her this tiara. Reputedly, she liked to go swimming wearing it. Det var inte bara Elizabeth Taylors smycken som auktionerades ut i New York i december 2011. Utan över 200 klädesplagg som Elizabeth Taylor ägt var också till salu. Kläderna var från 1960-talet fram till 2010. Och många av dem var skapade av framstående designers som till exempel Valentino, Chanel, Dior och Versace. She's a huge style icon, obviously. She was in her day. If one goes back to the 60s and the 70s when she was really in her prime in Hollywood, if you like, and producing and starring in many films, she was followed all around the world. She was continually on the front pages of all the glossy magazines, wearing extraordinary Valentino dresses, Chanel dresses. And I think, of course, people look up to icons like Elizabeth Taylor and want to mimic and copy her. She just wore clothes that suited her, quite bold, because she was filmed so much and she was photographed so much. We took, I think, a lot of fashion ideas from Elizabeth Taylor too. And just the way she wore her hair, her jewellery, she really was very special. I think sometimes when I make my own clothes, and sometimes I think I fashion some things on her style too. Like I said, the fashion, just so amazing and so incredible, and you just gawk at it because it's just so beautiful. There's a dress that she wore in Cleopatra, which is one of the most important dresses. However, there's also the yellow dress that she wore when she got married to Richard Burton for the first time in 1964, which was designed by Irene Sharaff, who was the designer for the Cleopatra films. That's probably the most important dress in the whole collection. It represents one of the key moments in her life. It's also a very splendid dress, but I think it's the emotional attachment to that dress that makes it so valuable. Christie's utställning av Elizabeth Taylors smycken är långt ifrån den första gången hennes smycken visas offentligt. 1969 köpte Richard Burton en 69 karat stor diamant som kallas för Taylor Burton-diamanten.
Diamanten visades sedan i New York och Chicago och ungefär 6 000 människor såg den. The line was so big that we waited for about an hour before we could actually get into Cartier to see the ring, which was on exhibit in the middle of one room with just one light shining over it. I had never seen a diamond that was that big. Richard Burton was the person who bought most jewellery for Elizabeth Taylor. If you look around this room, most of the important pieces were bought by him. So the famous Peregrino pearl, which is estimated at $2 to $3 million, or the 33-carat Elizabeth Taylor diamond at $2.5 to $3 million, the wonderful 8-carat Burmese ruby at $1 to $1.5 million, there's the Taj Mahal diamond, there's all the Bulgari emerald set, there's a necklace, a brooch, a bracelet, earrings and a ring. There's a very famous suite of emeralds that they bought together at Bulgari in Rome during the early 1960s when they were both in Rome filming Cleopatra. The emerald brooch was the thing she wore on her first wedding to Richard Burton. It's really great to see a great part of her collection. When we went to the house, we found over 800 pieces of jewellery. We are selling the top 80 pieces in the evening sale, with 269 items being sold in the day sale. But what unites them is quality. When you look at the pieces, the gemstones are very nice quality, the diamonds, the rubies, the sapphires, the emeralds are all superb examples. Also, the designs of the pieces, the quality of design is fantastic, and most of the pieces are signed. There's a lot by Van Cleef & Arpels, by Cartier, all the top jewelers of the day. I have a great privilege to be here this evening to watch and enjoy the jewelries, which will be gone in some days. The jewelry collection, impressive, untouchable. Nobody will ever have jewelry like that ever again. Elizabeth Taylors mest värdefulla smycken, som man kunde se på utställningen i Schweiz, såldes hos Christie's i New York den 13 december för $115,9 miljoner. Tydligen spelade Elizabeth Taylor-faktorn in mycket och det var ett nytt rekord för Christie's. Det tidigare rekordet hade hertiginnan av Windsors smyckesamling som såldes 1985 för $50 miljoner. Evelina, vilken film med Elizabeth Taylor tycker du är bäst? Lassie var ju väldigt charmigt. Det lilla jag sett så är jag redan imponerad av henne. Vad var det med henne som imponerar? Hon är jätteduktig tycker jag. Filmerna blir bara bra när hon är med. Kanske inte ens behöver vara så bra film. Hon kan vara med i väldigt långa filmer och de kan vara rätt sega och sådär, men hon lyfter upp. Hon kanske inte har bästa karaktären, man kanske inte gillar själva karaktären. Men just för att det är hon som spelar karaktären så man kanske gillar den lite mer bara för det liksom. Och det är inte många som är så. Now he's acting as if you didn't know me. I'm your wife. Sickness and in health and dry clothes and down. You know how you are with colds. You better go home and change. We can't go home. Vicky's at the Dingo. Again? Isn't she better off in a nice, respectable bistro than all alone at home? It's going to get in the papers? One more crazy American jumping into one more beautiful fountain. That isn't news anymore. Is that why you did it? To get into print? I guess it was silly and stupid. But it was fun. Det var som jag sa, Paris, en intressant film. Det var liksom inledningen på hennes storhetsperiod. För sen kom alla de här kända rollerna. Liksom nästa år så gjorde hon den här Giant. Sen gjorde hon Rachel Conti, Catherine Martin Roof, Suddenly Last Summer, Battlefield 8 och hon vann Oscar. Och därefter så kom ju Cleopatra. Hon hade liksom en storhetsperiod. Jag skulle säga att den började 1955 ungefär. Och sträckte sig fram till ungefär 67. Sen gick karriären liksom mer utför. Största framgången var ju nästan med Who's Afraid of Virginia Woolf. Jag tror att det är den filmen som har betytt mest. Det var en film som kom precis i början av den här nya 60-talsfilmerna. Det var den filmen som liksom bröt mot censuren först. Som ledde sen till att Hays Code liksom försvann. Och det var också Mike Nichols första film som regissör. Mike Nichols är lite intressant. Han har ju varit med och gjort massor med intressanta filmer. Och han har ju också varit med väldigt länge och gjort mycket bra. Det ryktas ju om att han ska recensera en film om Elizabeth Taylor och Richard Burton. Vad tycker du om det prospektet som ska göra en film om Richard Burton och Elizabeth Taylor? Det är inte en film som jag först tror att jag skulle gå och se. Men man vet ju aldrig. Alltså den här filmen om Chaplin tyckte jag var rätt intressant och bra. Men jag tror att när man gör den här typen av filmer som baserar sig på kända människor som man ändå har väldigt mycket uppfattningar om. Då tror jag man måste hitta något i filmen som lyfter sig över deras personligheter, öden och historia på något sätt och som någon slags generell appeal. Och lyckas de göra det och skapa liksom en attraktiv berättelse i det, visst, då kan det ju funka.
Jag tror att vad sådana typer av filmer funkar för, det är att introducera henne för en yngre generation som aldrig har upplevt henne. Ja, kanske. Ja, det är svårt att veta, det beror på också hur de marknadsför filmen. Jag såg ju den här som handlar om Carrie Fishers alkoholism, fast egentligen bygger det ju då på relationen till hennes mamma. Det är en sån här film som är super, alltså det var en skitbra film, men den har ju någonting den vill säga om att vara stjärna i Hollywood och villkoren och hur det kan vara och sådär. Jag menar, kan man göra något sånt så. Carrie Fisher skrev faktiskt manus till den sista filmen som Elizabeth Taylor någonsin gjorde, en tv-film som heter These Old Broads som är från 2001. Och i den filmen så spelar Debbie Reynolds, Joan Collins, Shirley MacLaine och Elizabeth Taylor. Det finns en scen då Debbie Reynolds och Elizabeth Taylor i karaktärer sitter och diskuterar en kille som heter Freddie som båda har haft ihop det med, som de har lämnat. Det är ganska genomskinligt att det egentligen är Eddie det handlar om. Så det är också lite så här referens till verkligheten när verklighet och film på något sätt flyter ihop. Fast det verkar hon ju inte ha någonting emot, alltså bara hon själv fick vara med och bestämma över bilden då, eller? Om man pratar om paralleller med Elizabeth Taylors liv och så, vi ska kolla på ett filmklipp som är från Fathers Lady Divided. Och i den här scenen så kommer Elizabeth Taylor till Spencer Tracy som spelar hennes pappa och hon har lämnat sin man. Och i verkligheten i den här perioden så var Elizabeth Taylor gift med Nicky Hilton och hennes äktenskap höll på att gå åt helsike, rent sagt. Oh, Pops, why did it have to end like this? Everything was so wonderful at first. I felt fine. Everybody was so sweet to me. It takes too long, that's all. Drags out too long. I'm ugly now. I'm clumsy. Oh, darling, don't say that. Don't you know that you have a beauty now that you never had before? I know what I look like. I'm dull and stupid. I can't do any of the things I used to do. Now when I need him most, I've lost him. Doesn't love me anymore. Evelina, hur reagerade du när du hörde att Elizabeth Taylor hade dött? Jag var så jätteförvånad. Så jag har inte känt till henne så länge. Så började jag tycka om henne. Och sen bara så dog hon. Det var jättesynd. Själv var jag också chockad. Alltså jag visste att hon låg på sjukhus. Men jag trodde att hon skulle bli bra så som hon alltid blev. Först var jag jätteorolig när hon hamnade på sjukhus. Så var det så hon får inte dö, hon måste överleva, hon måste klara det här. Så man liksom var på helspänn ett antal dagar i februari sådär. Sen efter det hade gått ett tag, men liksom kom ju så här pressmeddelanden från sjukhuset att hon såg på Oscarsgalan och hon skulle ha till fest och fira sin födelsedag när hon kom hem. Och jag tänkte hon kommer bli bra. Men den 23 mars pingade min telefon med ett sms. Och då så stod det i princip bara beklagar en strålande stjärnars bortgång. Det stod bara det, men jag visste vem det handlade om. Det kunde liksom bara vara en person. Jag var på jobbet när jag fick höra om det här. Och satt och redigerade en musikvideo tillsammans med en kille som går på högstadiet. Och i den här musikvideon så han sjöng hela tiden This is my life and when I die. Och allt jag kunde tänka i mitt huvud var Elizabeth Taylor har dött. Och samtidigt försökte jag skjuta ifrån mig alla känslor. För jag ville liksom inte få någon så här galen reaktion när jag var på jobbet. Så jag tänkte liksom att det kanske inte är hon. Liksom jag hade alla bortförklaringar i huvudet. Så jag ville inte tro det för jag hade fått det bekräftat. Men jag frågade min kollega Erik då. För han hade hört på radion. Och han visste vem det var som hade dött. Och jag frågade ifall det var Liz Taylor som hade dött. Han bekräftade ju då det. Och sen så åkte jag hem tidigare från jobbet. Den kvällen liksom var konstig. Man gick ut och gick med hunden. Man gick igenom vardagsrutinerna på något sätt. Sen på kvällen så satt man och tittade på National Velvet. Och tände ett ljus för henne. Och det kändes så konstigt. Jag har aldrig träffat Elizabeth Taylor. Jag har liksom aldrig sett henne i verkligheten. Men hon har ändå liksom alltid varit en del av ens liv. Alltså hon har alltid funnits någonstans där ute. Och vetenskapen om att hon fanns gjorde en glad. Mm. Elizabeth Taylor var en speciell person vars liv berörde miljoner människor. Och det som hade turen att träffa henne berättar historier om en kvinna som var mer än bara en filmstjärna. To actually be able to meet somebody like that in my life was honestly a dream come true. I worked on Fifth Avenue, and the hotel that she stayed with Richard Burton very frequently was just next to where I worked. And I saw her coming in and going out many times, getting out of a limousine. The public Elizabeth Taylor was a movie star. The private Elizabeth Taylor was a very nice, very ordinary woman.
She was always smiling, very frequently came and shook hands with people. He was always a little bit more in the distant and more quiet. And if it was the evening, I had the chance to see her with some of the magnificent jewels that I've just seen today. She was like a regular person with a sense of humor, not a great diva. She wasn't snotty. She wasn't like a star. She knew she was famous, and she told me in the interview that she'd been famous all her life, and she resented it. But the thing I thought that was interesting is she wanted to find a way to do good with her fame, and that's what she did by taking up the AIDS fight. That was the first thing you saw with her eyes. Not only were they violet, but she had a double row of eyelashes. So they were really emphasized. You saw the eyes and then you saw the person. She treated me like I was a real person, and she looked right at me and right in my eyes and didn't look away and wasn't distracted the entire time. And to have any sort of a celebrity, especially somebody of that magnitude, to give you that sort of one-on-one attention, to me meant everything. If you were in the house, it was very regular. It wasn't a great big glamorous Hollywood mansion. It was a relatively modest house. She lived quite comfortably, but not extravagantly. There was no lack of passion in that woman about her commitment to fighting AIDS and about anything that was important to her in her life. She was a very outspoken woman. She was somebody that you might even in American lingo consider to be a broad. You know, she was a little bit rough around the edges. She laughed loud. She lived loud, and that really came across in person. Det värsta med att vara ett fans är när den personen som man idoliserar dör. Och så här reagerade Elizabeths fans på nyheten om hennes död. When I found out the news about Elizabeth Taylor, I was very heartbroken. I wasn't shocked because I knew she was in bad health, so I knew it was coming. But it's always sad to see a great icon leave us. I was a little sad because with her gone, there's a whole era of Hollywood that dies with her. They don't make actresses like Elizabeth Taylor anymore. And she was really there for a very long time. The year 60 and 70 and beginning in the year 80, so she was really representing the way of life we had at that time. We were more free until AIDS arrived in our lives. But until then we had this flower generation or hippie generation, and she was really the diamond of all this. She started when she was 8 or 12, and then until the time she died, she was a celebrity. And that's astounding, and to have been able to manage that. And I think she was able to do that with grace and with, like I said, class. Elizabeth Taylor levde livet fullt ut och han med väldigt mycket på sina 79 år. Hennes liv hade en mening. Hon var en unik person som kommer att beröra miljoner människors liv. Men hur kommer världen att minnas henne? Elizabeth Taylor will be remembered for many things. As a great actress, as a great humanitarian who gave away a lot of her wealth and raised over $230 million for the AIDS campaign. She was just the epitome of beauty, grace, and a lot of guts. I will remember her as a fighter, even throughout all the tragedy in her life that she went through. She fought it. I will also remember her as a very courageous woman who gave an example because she fought illness many times in her life. She went through it and succeeded and accomplished so many things, so I call her the fighter with passion. She started the whole paparazzi craze that we have now. The last great star. I mean, I think for everybody, she really is the last great Hollywood star. She gave something that was class, and I think that a lot of the actresses today don't have that class that she had, that something that separates her from everybody else, something that put her aside of most of the other actors at that time. I think that was her special quality. She has glamour like nobody else. Her time will come again, and I think that there is a new generation of women, young women today, that will appreciate her. I will remember Elizabeth by honoring her memory, by watching her movies, reading books about her. I mean, the lady truly is fascinating, and she has a life story that you will never ever get tired of hearing because it's like a movie. We should all remember her, watch her movies, tell our children about her. She was a happy lady, I think. I always saw her like smiling, happy, positive, you know, like whenever
whenever she speaks, she's not that sad, moaning girl. You know, she's really happy and confident and amazing and pretty. She'll be remembered for all her husbands, of course, and for the extraordinary marriage with Richard Burton. She'll be remembered as a great mother. Her family absolutely adore her, and she left 4 children, 10 grandchildren and 3 great-grandchildren. There are very many reasons why the greatest icon that's ever come out of Hollywood will be remembered by many people for a very long time. She was this real person with this fire inside, and it inspires me to work harder and be more inspired about the things that are important to me as well. I think the world will be a much less place without her. She loved life and made sure everybody knew. And Elizabeth is definitely an icon, and she will definitely be missed. I think I would always love Elizabeth Taylor. After she died, I wanted to make a t-shirt saying, you know, I love Liz. She was special, really, really special. God rest Elizabeth. She was the best. Elizabeth, we love you. Hur hoppas ni att världen kommer att minnas Elizabeth Taylor? Ja, om att man minns henne som den stora skådespelerska som hon faktiskt var. Ja, hon verkligen. var ju riktigt duktig. Hon hade ju inte bara skönhet utan hon hade ju även talang. Hon var ju begåvad. Så man borde se mer av hennes filmer. Hon var ju också väldigt intelligent. Hon var ju inte bara vacker utan hon var ju väldigt smart. Så jag hade ett väldigt varmt hjärta verkar det som. Väldigt mån om alla och hon är mån om djur och verkar vara en härlig person. Jag tror också att det är viktigt att vi kommer ihåg hennes arbete för folk som hade AIDS och även att andra tar vid och fortsätter föra den kampen tills det hittar ett botemedel, tills det liksom är en fråga som är ur världen. Jag tror att det är viktigt att vi minns Elizabeth Taylor som en människa och hur det är att vara en person på 1900-talet och hon kunde göra fel och misstag men hon liksom gick alltid vidare och hon tog sig igenom allting. Hon var en väldigt stark person. Att vi liksom ser henne som att hennes liv tillför oss någonting. Att vi kan lära oss någonting från henne, den hon var. Nu har det blivit dags att börja avrunda programmet. Vi vill tacka kvällens gäster, Josefin Längqvist, Åsa Järnhult och gruppen Sweetlife för deras medverkan i programmet. Sen så vill Neon-redaktionen även tacka Elizabeth Taylor för att hon var den hon var och att hon har lämnat ett kulturarv till oss. Tack vare att filmen fångar ögonblicket så kommer hon alltid att kunna ses av nya generationer där hon alltid är för evigt ung på vita duken. Om du vill också hedra Elizabeth Taylors minne så kan du göra det genom att skänka pengar till hennes Ace Foundation genom att gå in på deras hemsida. Slutligen så vill vi på Neon-redaktionen även tacka dig, vår publik, som har tittat på oss. Vi hoppas att ni har tyckt om den här programserien och att vi kanske ses igen någon gång i TV-rutan. Ha det bra så länge. God kväll. Elizabeth, I love you. You're every star that shines in the world to me. Elizabeth, can't you see that is true? Elizabeth, I love you. You're more than just a star. This is your life. You seem to have it all. You reach your peak. They wanted you to fall. It's very sad. This world can be so bad. But through all the heartaches, when they put you down, you know you were the victor and you earned the crown. It's like walking through fire, determined to win. You were beating life's battles again and again. Elizabeth, I love you. You're every star that shines in the world to me. Elizabeth, can't you see that it's true? Remember the time when I was alone. You stood by my side and said, let's be strong. You did all